Gott om folk och välkomna ska ni vara till en sprillans ny video på min kanal och ett betalt samarbete med min sponsor NZXT som ni ser här. Packar upp den stolen här om veckan, finns på min Instagram, det finns massvis med bilder man kan kolla på. Om ni ändå är på Instagram så kommer jag ha en giveaway där idag på den här musen. Svart mus, det är den svarta versionen på den här vita musen som jag använder. Vi hade också en giveaway här om veckan på en annan vit mus där. Men giveaway idag på den här musen. Det enda ni behöver göra är följa med där, skriva gillat och följt och gilla inlägget. Så är ni med i giveawayen. Återigen stort tack till NZXT för att för att ni vill vara min sponsor helt enkelt. Nu gott och folkom ska jag och Softies köra lite Minecraft och så får ni gå in på Instagram efter ni har kollat på den här videon och kika in det här inlägget. Ifall den har kommit upp. Det märker ni ju. Nu kör vi. Hej. 100 levels heter den här kartan. Den är tydligen ett år gammal, men de har uppdaterat den för den nuvarande updaten. Ja, okej. Okay, ja. Så det här är en parkourkarta, gott och folk om. Jag tänkte att det är ju ofantligt trevligt att köra en parkourkarta idag, för att idag fyller jag år. Det gör du, ja. Det är inte ens ett skämt. Idag är det min födelsedag, så grattis Whippet. Grattis Whippet! Tack så mycket. Jag beklagar. Jag är den enda som får säga grattis. Det är ingen annan som vet att jag fyller år idag. Nu vet ni det i och för sig. Men skitsamma. Ja. I alla fall. Det här är en parkourkarta. 100 levels. Vi ska börja på level 1. Sluta på level 100. Jag gissar på att det är i mitten är level 100. Vi kanske inte slutar på level 100. Vi får se när vi slutar. Vet du vad? Det är faktiskt 100% sant. Vi ser vart. Vi kommer definitivt inte göra klart alla idag. Det är inte ens säkert att vi kommer göra klart alla. Vi får se helt enkelt. Det kanske blir två ifall vi inte kommer vidare. Åh! Oh! Jag kommer inte. Åh! Oh! Det är en portal! Ja! Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp och en liten kommentar. Så, åh oh, gud. Det går på tid! Så ses vi imorgon tänkte jag säga. Så... Nej, men alltså, tid kan du inte gå på. Jo. Nej, bara dumt att gå på tid. Var det här level? Jag ska försöka ignorera tiden här bara. Var det här level 2? Jag vet inte, jag tror det. Oh, ja, det står 2 här nu. Var ser du det? Ja, där. Du hager. Mannen, vilken jävla stress det här blev. Det här var ju inte meningen att det skulle bli stressigt. Jag trodde det var en bana. Ka-ching. Ja, nu är vi inne på nästa. Trodde jag med. Så men då, men strunta i så tiden. Då kan man alltså oh my god. Då kan man ju tävla deluxe här med sina kompisar. Oj. Det här var en sån riktig tävlingsbana, ja. Ja. Definitivt. Aj. Aj. Wow! Mannen! Jag är före nu! Men jag vet inte vart jag ska. Fan. Ja, jag råkade ramla ner. Jag ska dit. Ja då! Det är meningen. Jag är före, jag är före, jag är före, före, före. Huh! Nej, nu då. Dit. Och dit. Och dit. Slå mig inte! Jävlar. Ja, jag skulle vara jäkligt nöjd om vi lyckades klara alla banor. Vad roligt ändå. Med en parkourkarta som inte är apsvår. Än. Nu ska inte det kan ju vara så att det blir svårare och svårare. Ja. Säg inte så nu då. Ja. Det kan väl anta att den blir. Ja, men än så länge så är det en ganska... Åh, gudars skymning. Ganska trevlig. Vad tycker jag? Tycker man då? Man kan tycka... Man kan tycka det. Ja. Hur? Oh, void. Håll inte in i skift. När du hoppar på slimeblock. Ja, nej. Du gör ont i benen. Det blir bara dåligt stämning. Jag försöker bara släppa tempor för jag vet inte vad man ska hålla in. Ja, när det kommer precis exakt. Jag glömmer alltid bort vilken knapp jag ska ja, precis. Trycka på. Holy cannoli. Men jag måste ju säga. Cannoli. Cannoli, så här. Det är en väldigt sån
fast eller liksom straight forward bana typ. Är det inte det? Ja, det är inte direkt så här vart ska jag någonstans? Nej, men lite så. Sån. Nej. För det alltså det tycker inte jag är jättekul. När man inte när det ska vara både parkour och leta. Det får vara antingen eller. Och hitta knappen karta samtidigt. Ja. Åh! Vart ska jag? Ner här. Jag vet inte. Jag vet inte. I don't know. Och det... Ah, jag missade! Ram! Nej! Yikes! Undrar vad rekordet på den här är. Typ 2 sekunder. Nej, men det är säkert något sånt. Var ska jag? Röv! Ska jag ner här? Ja, det skulle jag till. Missade den. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag har missat flera gånger jag också. Åh, nej. Höp! Så det är nog chill. Mannen, du är 2 levlar bakom här! Ja, jag sa ju att jag ramlade ner flera gånger. Röv! Oj, vilka ord. Förlåt. Här har du, varsågod. Jag visste inte var man skulle ta vägen. Så jag hoppade ner igen. Eller jag missade att dörren var öppen under mig, så att säga. Så... Oj, jag fastnade där. Ja. Men vad gör du? Åh! Vad gör du? Nej, jag är flög. Ja. Jävla tur att inte jag träffade dig där. Vad gjorde du? Jag slog dig på Ravi. Aha. Hade du fått börja om? Ja, det hade jag inte velat gjort. Nej. Oh. Va? Va? Vilket lead. Ja, men... Jag nu är vi nog ton här. Jag missade den. Åh, Dia! Ta den! Det är Dia här! Ta den då! Gudars. Ja, det är vi fan med det. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Vi aj, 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 aj. Precis. Withering, yo. Ja, den är inte så kul. Nej. Ja, det hade varit kul att veta vad rekordet är. Vem som har varit absolut snabbast på den här. Hur många banor tror du vi tar på 20 minuter? Mer än 20. Alltså, vi har tagit 20 banor på 5 minuter, så det blir ju 100. Ja, fast om det är i det här tempot, ja. Ja, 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 ja. Vilket jag aldrig kan tänka mig. Och sen ska man palla det här tempot i 20 minuter. Rav! Jag ramlar ner. Det är inte så säkert man gör det heller. Nej. Okay. Jag har redan tappat tempot, kan jag tycka. Har du då? Ja. Säg inte så. Ja, men, nu har jag sagt det. Ja. Nu har jag sagt det. Du ska inte tänka så. Det kommer att bli bättre. Tänk så istället. Jag har redan tappat tempot nu. Ja, is som du älskar så mycket. Ja, ja, precis. Riktigt trevligt med is. Åh, nej. Hej. Varska. Ah. Men jag kommer inte ner här. Softis? Nej, ja. Jag kommer inte, så. Ska jag komma och trycka på, eller? Nej då, jag... Jag kommer liksom inte ner. I bubblet. Ooh, nej, precis. In the bubble. Gissis banan i dig. Tänk om det finns genvägar. Ha, nej! Det kanske det gör. Och vad är det här för coola block? Nej, jag måste stanna och titta. Kanske. Gold. Ah, det är guldblock. Vad roligt de ser ut. De ser ut som vanliga guldblock. Nej, jag känner inte igen dem. Nej. Alls. Jaha, gold ore. Ja, de gold ore. De nya gold ore-blocken, ja. Ja, de var lite röna. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Tvungen att ta en kik på F3 där och se vad det var. My god. F3. Det är illa den. Har de stängt av fall damage på vissa ställen? Jag tror nästan det, va? Känns så. För jag menar, så ont har jag inte. Nej. Jag är inte ens lite ont faktiskt. Det kunde varit värre.
Nej. Nej. Ah! Ibland så känns det verkligen inte som att man ska komma över. Nej, det har jag känt många gånger. Åh. Oh. Hopp. Ja. Yeah. Ska jag nu? 100% att det kommer någon bottleneck snart. Ja, som man såhär tvärfastnar på. Ja. Yeah. Typ, vad är det här? Åh, oh, gud. Aj, ja, okej. Okay. What? Nej, men... Jaha. Typ, här har vi en bottleneck. Jag skulle gissa på att... Ja. Så fick man inte göra. Nej, jag märkte det. Jag trodde man skulle landa på dem där. Ja. Yeah. Nej, men jag menar det för att... Jag såg att det var många kommentarer på den här kartan. Okej. Okay. Jag såg att någon kommentar var så här, jag klarade det på 2 timmar. 2 timmar? Ja. Och sköjer du? Jag ramlar ner. Och då känner jag så här att om vi har klarat 32 stycken på 8 minuter. Ja, precis. Då måste de som kommer här nu vara för jävla svåra. Tänker jag. Eller så var den jättedålig om det bara var en som skrev 2 timmar. Ja, det såg jag faktiskt inte. I did not see that. Var det bara en så kanske inte den var så bra, men var det flera stycken så lär du ju bottennäcka. Ja. När som helst. Jag tänker ju det att någonstans så blir det kommande. Den sista som är vrålsvår. Åh nej, oj jo. Så här, i princip nästan omöjlig. Ja, men det var, jag antar att det sista var det där långa tornet. Ja, den som man såg i början, ja. Ja. Yeah. Ja, det tror jag med. Gud! Åh gud, den här var lite... Fan, jag missade. Fanen, jag brinner i lavan så det är okej. Okej. Jag tänker att det är okej. Okay. Burning in the... Nu är det lite svårare faktiskt. Det här vattnet. Ja. Det är lite svårare nu, ja. Ja. Gött att höra. Det vill jag påstå. Fan, jag chansar rätt mycket och bara... Och springa. Jag hoppas på det bästa. Typ sådär som jag gjorde nu. Jag vet inte hur jag ska göra det här riktigt. Oj, jävlar. Jaha. Nej, det är... Är du som låter? Ja. Vad softis? Nej. Oh, you did it! Good job! Du. Jag har kommit upp. Ja. Nej! Nej! Gud, vad bra det går. Nej, vad men... fan! Det är hopp här ju! Ja, men snälla! Det är hopp här. Oj. It is. Det här var faktiskt här... Fan, vad coolt ändå. Lite klurig ändå. Åh, nu så. Yikes! Ohohoho! Det var... Kändes som att det var på rätt. På fysen! Nej, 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 nej! Oj, jag trodde jag skulle ramla ner där. Ja, jag hatar att gå runt hörn. Hypofysen? Ja. Fan, fick du det? Wait. Hallå? Jag hoppade. Jaha, det var Jan. Ja, jag såg det. Eller ja, jag kände det. Rav! Jaha, okej. Okay. Man kanske eventuellt inte ens skulle. Jaha. Ja då! Got him! And we are floating yet again. Fräscht. Oh. Vadå? Nej, men det är coolt. Fräscht. Jag kan säga så här. Det är ofantligt stressande med... tiden. Jag tittar inte på den. Jag helt ignorerar igen 100%. Utan anledning. Det är väl om man ska, ja men typ tävla med kompisar eller jämföra med någon annan. Jag gör om. Jag med. En gång till. Åh nej. Nu håller jag på att glömma den igen. Det var lite jobbigt när man var så där nära varandra. Åh. Oh. Faktiskt. Ja, man hinner ju inte se av den andras misstag eller så hinner man inte se vad som händer för att någon annan är för nära. Ja, precis. Ajajaj. Gud!
fan gillar inte att du för mig igen. Vet du vad? Ja, då, finns, det skiter vi. Finns det ingen prestige i detta då? Nej, det gör det faktiskt inte. Woohoo! Det är ju parkour liksom. Exakt. Jag måste dock säga att jag är väldigt nöjd att vi har kört så här länge för att just med tanke på att det är parkour. Ja, utan att ragea. Ja, exakt. Fast den här är inte så svår. Alltså det är inte en sån här som är precis att man klarar det hela tiden. Nej. För sådana uppskattar jag inte. Alls. De första, vadå, 100 levlarna var det liksom inga konstigheter. Det kan vara såhär kul. 20 levlarna, 100 levlar. Kul med parkour. Om det är så här lätt parkour. Bara hoppa runt. Det kan vara lite roligt. Ja, lite typ, som det här. Typ som det är på... Men liksom sån svår. Jag tror vi ska över det faktiskt. Uppskattar jag inte. Snyggt det här. Ja. My god, det här tornet är så... Klockan var lite... Fräscht. Idiot. Klockan var lite. Ja, men klockan var lite. Ja, du menar... Var den tid? Mm. Wee-hoo! Mannen, vad gör du? Brinner. Du då? Why? Själv då? Ah, inte brinner. Nej, nej. Härligt, härligt. Jag vet inte hur jag missade det lilla skuttet. But I did. Åh! Oh. Gudaskymning! Jag vet inte vart vi ska. Hit. Okej, okay, nice. Gudaskymning! Åh, jävlar! Vad hände där eller? Jaha! Intressant. Var det då? Ja, var det intressant? Ja, det tycker jag nog ändå att det var. Ja, det var det faktiskt. Ja. Det var lite kul. Ja, lite kul var det faktiskt. Sen var det ju så på första banan också, kom jag på nu. Men... Då missade jag det. Gjorde det ja. Ja. Kan hända att jag gjorde det. Hur många klarar man av på 20 minuter? Hälften ser ut som. Ja. Det är väl ändå okej? Okay? Yes, jag tycker väl ändå att det är okej, okay, kan jag tycka. Hup! Vadå? Ja, nej, det var inget. Why? Nu då? Why? Det som, återigen, jag tycker att det är röv. Jag tycker det är nice att det är pretty straightforward på den här. Ja, det är jäkligt gött. Det var någon grej som var lite, man funderar på hur man skulle göra, men det var inte så där svårt är att det hitta. Ju... Nej, precis. Wow! Alltså? What is this? Swoosh. Gud, nej, du driver. Jag sitter fast. Ja, det gör jag inte resten. Det var nog en portaleffekt skulle du nog föreställa. Kommer det till sånt här ställe där man slår i huvudet, då är jag rökt. Där man måste hoppa i exakt rättan tid, menar du, eller? Ja, då är jag kört, för sådana klarar inte jag. Och mitt tålamod klarar inte det heller. Du har ju så dåligt tålamod. Ja, det har jag. Jag har ju extremt bra tålamod. Jag har lika bra tålamod som du har humör. Anta. Inte alls bra. Betyder det? Du har en otroligt kort stubin. Nej, det är inte det samma sak som tålamod. Nej. Tålamod är väl att du ger upp. Stubin, ja, är att du ger upp. Blir i vansinnes vrede. Ja, för att man har gett upp. Wow! Dit skulle man... Fan, vad rädd jag blev! Det var lite chockerande. Nej, men... att du blev så rädd för Minecraft, tänker jag. Jag vet inte. Okay. Jut! Nu är vi det gröna här. Jag gillar inte... Rav! Vad gillar du inte? Jag gillar gröna inte Nether. Jaha, nej. Nej, det är lite deprimerande att titta på. Deprimerat? Åh, de har använt sig av de nya! Blommorna. Ja, jag noterar det där.
Bra noterat. Där. Ja, tack. Tack. Mm. Nu då? Ja, nej, nu får du kämpa. Ja, oh, förbannat. Jag kunde ju bara följt med dig in. Ja, jag trodde du skulle göra det. Jag tänkte, jag hoppas inte han gör det. Åh, oh, nej. Det hade varit cheat mode activated. Ja, det hade det. Ja då, spring då, Whippy! Ah, I'm inside. Ja, du hittade hur man gjorde. Yep, bye. Det var lite, lite hemligt där ändå. Ja, det var det faktiskt. Med slimen. Ja, det var lite... Ja, den var faktiskt... Sen har de ju lagt lite olika färger på mattorna där det är slimestock. Ja, jo, jo. Men ändå, det var ju inte så slimefärgat. Om man säger. Nej. Och inte grönt. Gudars. Nej. Två timmar! Det måste ju ja. Varit extremt dåligt ifall det... Jag vet inte hur man klarar det här. Det måste ju vara... Jag menar, det måste ju vara någon bottleneck här någonstans. Ja, jo. Tänker jag. Åh! Oh! Den var svår! Wow! Vadå? Nej, det är hoppet där sen. Eller ja, jag vet inte om det var svår, men det kändes som att... Väl... vad hette han, sa du? På fisen. Typ på fisen, ja. Ja, nej. Ja, det kändes som att det var riktigt, riktigt ja. Nära. Men om det var det eller inte, det kan jag inte svara på. Jag tror det. Sen klarade jag den också, så att jag vet inte om det var det. Nej, det kanske inte var det. Nej, rav, men den här dock. Faktis? Ja. Hur ska man? Det var ingenting. Nej, okej. Okay. Vad är det här för? Åh gud, det där dock. Tre gånger åkte jag rakt upp för att jag trodde att jag failade på att åka rakt upp. Ja. Sen. Du är inte aha. Så bra på att åka rätt upp. Hopp, rav! Vi gör om det där. Ja. Mm. Ja, jag missade en liten vital del där. Ah, jag missade den där. Åh gud, vad nära jag inte kom upp där. Jag missade slime, men jag såg inte den. Nej. Så jag försökte hoppa hela vägen. It did not work. Nu har det gått 20 minuter. Hej! Vi har kommit 54 banor in. Ja, ska vi stanna här någonstans? Jag tycker att vi kan stanna efter den här... Nej, nej, vi får göra klart den här, tänker jag. Kommer vi någonstans? Går inte vi bara runt? Eller? Kommer vi någonstans? Det gör vi väl inte? Det här är ju bara runt. Väl, eller hur? Vänta, det måste ju vara ner då någonstans. Ska vi parkoura neråt? Ja. Det måste... Eller, vänta. Nej, vi ska uppåt. Oj, tror jag på något rav. Ja, där. Ja. Ah. Såg du den? Ja. Ja. Undrar hur många varv det blev där. Ja, det blev några stycken. I onödan. Så, ja. Nu. Level 55. 55? Ja, ja. Level 54 på 20 minuter. Det var fan inte illa pinkat. Nej, nej, det var det verkligen inte. Jag tycker. Gott om folk om. Vill ni se mer ut av den här kartan? Ja, då är det nästa 20 minuter så är vi imorgon. Ja. Nej, men då blir det en video till. Ni får jättegärna skriva en liten kommentar, en tumme upp. Och så ses vi imorgon. Ha det bra nu. Hej då. Hej då. Gott om folk om. Tack för att ni kollade på den här videon. Det kommer fler. 100 levels kartor. Uppenbarligen fler avsnitt i och med att vi inte klarade alla levelarna. Men så är det ju. Ni får se fram emot nästa avsnitt som sagt. Glöm nu inte att gå in på min Instagram ifall ni vill vara med på giveawayen. Följ min Instagram. Gilla inlägget. Skriv gillat och följt så är ni med i giveawayen på den här svarta liftmusen ifrån NZXT. Återigen, det är ett betalt samarbete. NZXT är ju min sponsor som ni säkert redan vet om. Nu gott folk ska jag gå ner till min kära familj. Jag fyller år idag. Vi ska fira lite helt enkelt.
så får jag hoppas att ni får en bra eftermiddag, kväll, dag. Ha det bra! Hej då!